Så, här kommer en video till som handlar om det här med att skicka mail genom Google Apps Script och kanske ta över världen i slutändan. Visar sig att det jag tänkte visa er den här som känns lite så här läskigt gick faktiskt inte att genomföra för Google har ett par spärrar inbyggda. Det var ju faktiskt skönt. Och sen vaknade min dotter så var jag tvungen att stänga av inspelningen. Så vi får ta det här från början. Ska visa vad som inte funkar för det är faktiskt intressant att se också. Jag tänkte att vi skulle bygga om den här funktionen så att istället för att ha det hårdkodat här, vem man skickar till, hur ärenderaden ser ut och meddelandet ser ut, så har man parametrar eller argument här som man skickar in till funktionen och kan anpassa då vad man ska skicka för meddelande och till vem. Då tänker jag skriva tre stycken argument här. Funktionens namn och istället för att man bara tar ett enda värde in så som man har här, eller vi gjorde med översättningen, så skulle man kunna skriva då recipient. Det är en variabel som innehåller en e-postadress, en mottagare, och sen subject som får vara ärenderaden och sen body på det viset. Och så återanvänder vi de här variablen här, så vi skriver recipient och då föreslår den det. Säger att det är en parameter, jättetrevligt. Vi tar och sätter subject där och vi tar body där. Spara. Och då tänkte jag att man skulle kunna göra så här, vilket är lite läskigt, att vi har en snubbe 1 at example.com. Och ärenderaden får vara testar coding gas version 2. Nu blev det lite felstavat här. Och här är meddelandet. Och sen gör vi samma sak här, men vi har snubbe 2 och snubbe 3. Och sen så skriver jag här då lika med send mail. Parentes, den, komma, den, komma, den. Skicka ett meddelande till den här adressen med den ärenderaden och det meddelandet. Enter. Då säger den error. Du får inte skicka det här från kalkylbladet. Och jag blev jätteförvirrad för jag tänkte, vi har ju gått igenom processen här med att godkänna de här behörigheterna. Varför går den inte med på det nu? Min tolkning av det, jag har inte läst noggrant på nätet, men min tolkning av det är att Google har liksom bestämt att från kalkylbladet får vi inte köra de här funktionerna som gör de här grejerna. För det skulle betyda att varje gång vi öppnar det här kalkylbladet så beräknas de här värdena, som genomförs de här funktionerna. Så skulle det då skickas mail varje gång man öppnar kalkylbladet. Det är ganska olyckligt. Så förmodligen har de spärrat det helt och hållet och det är ganska skönt. Annars så tänkte jag att vi i en senare genomgång skulle kolla på hur man kan liksom ställa in saker så att man slipper få de här effekterna. Men nu slipper vi det helt och hållet. Vi kommer att kolla mer på mejlande framöver. Göra lite kul grejer med det tänkte jag. Men nu kommer det tre stycken tror jag videor som är lite mer torra och tråkiga. Inte så mycket ta över världen utan mer titta på koncept i programmering som är väldigt bra, i princip nödvändig att ha med sig. Ska kolla lite på villkor och lite grann annat tänk i programmering också som är nyttigt. Så vi ses i en annan video med andra uppgifter. Vi ses där. Hej!